Se alltid till att en sida är låst när ni öppnar. Så. Och skruva tills ni hör ett klick, då är det färdigt. Tre lås. Se till att alltid trycka med handen så alla låsen sätts ihop samtidigt. Så. Ska vi montera en cykelhållare med T-spår. Det är faktiskt en jättegrym box. Touring 700 Alpine är grym att kunna ha en cykelhållare bredvid. Skruva i de här gängorna. Sen trycker till. Det sitter en gänga här i hörnan här så skruvar man. Och när man har så här så går det jättebra att öppna från det här hålet och komma åt. Nu vill jag komma åt min väska till exempel. Öppnar. Så, och jag når. Och kom åt med handen för att trycka till. Så. Nu är du redo för att åka. Bra.